så söta allihopa. Det blir så. Nej. Inte in i hörnorna bara. Nej. Hörnorna blir så jävla små med en gång när jag kommer in. Ja. Bara gå emellan. Men Benny är lite så, nej nu bråkar vi inte här. Han är lite så, och liksom ganska cool. Han går så avvaktande. Det är ingen som bestämmer det. Vad säger du?